Vad säger du? Nej, vad fan har du valt en kub om? Kuba bios. Kub och kula svan. Kub plus hylla är det bästa som finns. Vad fan kör regnbågsboost? Regnbåg. Och på nästa. Säger du när du... Fan, suger vi tag i bara. Vilken jävla studs den nu, var den. Fan heller. Kubjävel. Och du blir pådragen alltså, jävla. Gå på nästa. Nej! Hällsvärd, vilken räddning. Hällar va? Eller hällsvärd. Vi gick på nästa. Det låg på... De låg på linjen och dallrade. Hur fan ska du köra med en kub på ryggen? Det går inte, han sitter fast. Jag har ingen aning om hur den ska studsa alltså. Jag står i mitten och väntar. Jag ser ingen. Du är proppig värdelös på kuben. Alltså studsa nu. Tilta av Jeppe. Tilta av. Rida av. Rida av Jeppe i hörnet. Kubjäveln. Vad får jag den i rosen? Lobba på han. Jag har gaffeltruck! Fan vad någon känger in mig i mål. Ja. Gaffeltruck. Det ser ut sådär. Vad drömmer jag då? Ja, ja fy fan vad den stod... Oj, jag är på. Du är så jävla dojad alltså. Det är inte skript. Undrar om det starka batteriet hänger med oss. Ja, det där jag bara lite fri, fan. Studsa över. Ja, jävlar. Uff, i skrovmord. Fy fan vad du flög. Jävla starka batteri alltså. Åh, okay. Dojad! De är vevindad. Åh, det kliar min snok. Han känns så jävla tung igen. Jag vet inte. Men baitig. Åh! Nej! Åh, vilken jävla näv. Vilken näv jag drog alltså. Satan, vilken näv jag drog. Räddningen. Kuba pins. Åh! Oh! Oh, jag är boost! Jag släpper ner framför mig. Nej! Jag är påkrökt. Satan, jag är påkrökt. Hänger på, ja! Isabusering. Kom igen! Åh, nästa! Vad händer det? Är det TP? Nej. Kom igen, så. Fy fan vad jag flög iväg. Jävla vevin. Vevin, hjälte på flyg. Åh jävla. Oj fan. Åh fy så jävla. Kom nästa. Blir inte med det. Hallå, vad hade jag? Hade jag boost? Hur har han? Ja, han vindade upp den. Åh jävla. Herregud. Oj, fick krillat! Där står någon och lurar i mitten. Gå på nästa. Horbjock! Han stod och väntade och var redo den jävla satan. Nej, på stark batteri. Tumme upp. Starkare. Stark, tumme på starkare. Åh, det går rakt in. Tumme upp för det starka batteriet. Han går på nästa med en gång. Oj! Fy fan så feg! Står och väntar med en jävla... Rödnäve.
Vad i helvete? Det ska bli mål. Nu är jag påkrökt. Fy fan. Vad i helvete? Oh. Jag kliar så jävligt i min näsa. Kliar till ett.